Eller det är nummer två, Rosalita med Barbados från Göteborg. Jag ska också säga att Cleo och grabbarna kommer från Gullspång, 8 kilometer från Värmlandsgränsen, men i Västergötland. Nu ska vi flytta till Skåne. Låtskrivare här för ännu en dag är Kalle Kindbom och Thomas Törnholm, men ni är inte skåningar, va? Jo, jag är från Skåne från början faktiskt. Det är du, ja. Det låter inte så. Jag kan om jag vill. Kan om du vill. Och du då? Jag är från Skövde i Västergötland. Det är alltså Kalle det och det är Thomas. Och ni skriver låta tillsammans alltid? Nej, mellanåt. Det har blivit sedan ett år tillbaka vid några tillfällen. 9 låtar tror jag det nu. Och ni skriver text och musik tillsammans. Det är inte så att du gör musiken och han texten och vice versa. Vi blandar friskt. Det gör ni, ja. Och när det är Grönvall som ska framföra någonting så är man ju van vid Monia Sjöström. Men det är inte så länge. Här står Camilla Lindén. Välkommen till Grönvalls. Tack så mycket. Du är inte skånska? Nej. Hur har du hamnat hos Grönvall? Ja, jag hittar dem på vägen. Du hittar dem på vägen, ja. Egentligen är du stockholmska. Lycka till nu. Nu kommer Grönvalls. Låten heter Ännu en dag. Grönvalls. Grönvalls orkester är kända för att vi showar mycket på scen. Beskriv er musikstil. Modern dansmusik med en liten touch av country. Vad är värsta fördomen? Det är nog att vi skulle vara töntar allihopa och att man tror att dansmusik låter som den gjorde för 15 år sedan. Vad är roligast? Det är att möta publiken och att se att man sprider glädje. Vem vinner elitserien? Det är så här att jag håller inte på något lag i elitserien, jag håller på Finland. Solen går ner, en himmel så röd. Kärlekens färg över skogen så spröd. Vilar i min famn, det ger mig ro. Jag älskar dig så som du aldrig kan tro. Ännu en dag tillsammans med dig. Lyckan för mig är att vara hos dig. Ännu en dag, bara vi två. Stanna hos mig, du får inte gå. Vän, jag minns vad du sa. Vandra tillsammans mot en ny morgondag. Jag känner en längtan att få hålla.